mot. Jag vet att jag är en idiot. Jag är en idiot. Vill du ha lite frukost? Varsågod. Malin. Tja. Ja, hej, jag heter Kenneth Ryde. Jag skulle vilja anmäla ett dödsfall. Frida! Frida! Hej! Hej! Hej, hur är det? Är det bra? Är du glad? Du ser jätteglad ut. Vad gör du för någonting? Vi leker. Leker? Vadå? Kramkull. Kramkull? Ja. Okej. Är de schyssta mot dig då? Säkert? Ingen som är taskig? Nej. Jättebra. Men vem är det som är då? Vi vet inte. Vet du inte det? Du är? Haha! Det är då Frida, ta honom! Jag vill inte ta mig! Haha! Bra! Nej! Åh, hjärtat! Aj, hjärtat! Aj, Har du lämnat Linus? Ja. Fan Annika, jag måste sticka igen. Ah. Jag tänkte jag kan ju ta med mig Robin. Vad tror du om det? Ja, det är väl ett jättebra förslag. Skönt för dig också. Skönt för mig. Vad är det? Ingenting. Hej, det var jag. Hur mår ni? Hoppas ni har sovit gott i natt. Nej, jag bara undrar hur det var med er och om ni vill att jag ska möjligtvis komma och hämta er så går det bra att ringa. Jag är hemma. Så hör gärna av er när ni hör detta. Hej då. Det finns ingen ursäkt för det här, men så det är väl mer som en liten uppmuntran. Tack. Tack. Hur är det med dig? Bättre. Jag kommer tillbaks nu. Mm. Jag vet inte vad som har flugit i honom. Jag försöker prata med honom, men det är... Jag ska packa mig iväg. Är det bra med dig? Kerstin och Emil har stuckit. Kronor, tack. 18.00. Varför gick hon? Hon fick väl nog. Vet du var hon är nu? Jag skulle kunna tänka mig att hon är hos sin syster. Ja, jag är väldigt ledsen. Jag vet inte om det var mitt fel. Alltså, nej. Jag var där igår kväll. Ja, men det har ingenting med det att göra. Fan, det har varit på gång länge. Jag väntar på att det skulle hända. Jag tycker faktiskt att jag har försökt göra det bästa av situationen. Men det är som allt jag har jag gjort för att jävlas. Jag har inte fått någon kontakt med Kerstin alls. Så det är det här då. Jag fattar inte vad jag har gjort för fel. Va? Vad fan har jag gjort för fel? Det blir bra. Det är en man som vill ge blommor och den här presenten. Varsågod. Mm. Tack. Ja. Jag har fått lite blommor. Ja, det var som fan. Mm. Till lite. Du får hämta räkorna och lättmajonnäsen till bäret. Mm. Snolljobb. Va? Ni alla är likadana. Vad snackar jag om? Varje gång när ni inte har växel så bjuder jag på 3-4 kronor. Men om jag inte har några kronor och inte kan ge er växel, då är jag jävla utsugare som blåser folk. Varje år bjuder jag på godis, tidning, cigaretter när ni glömmer era jävla plånbok hemma. Ja. Så görs mitt hjärta glad. Nästem är en hjärtans fröjd, likt nektargalens blida röst, så hövisk och så djup. Jag ska sälja stugan. Synd. Jag tycker bara det är synd. Jag gillar den. Det gör inte så mycket. Nej. Det är bara en stuga. Eller hur? Ja, det är rejäla luckor här. Snickarglädje. Du vet, tyskarna, de betalar nästan vad som helst för sånt här. Pittoreskt svenskt. Jag har en liten bild här för säkerhets skull. Så. Den ska vi ha ut på nätet sen. De här stugorna är ju inte svårsålda, så att... Och prisläget har ju varit ungefär på samma nivå sedan ett par år tillbaka, så att... Men om jag ska våga mig på en gissning, en prisidé, det är utgångspris, ja. Men du, jag bryr mig faktiskt inte. Sälj bara. Okej. Okay. Då funderar jag lite kring priset och kommer med ett förslag till dig. Under veckan kanske. Mm. Jag ringde och frågade efter en man. Han heter Manos. Jag tror att han är här. Kan du hjälpa mig? Manos. Mm? Kan du kolla om det finns någon Manos på avdelningen? Ja, då är det bra att sitta och vänta. Tack. Du vaknar nu. Kom igen då. Upp, hoppa. Kom igen. Du sätter dig här så kan du få den här grejen. خجالت نمیکشی مرد حسابی که یارو میذاری تو مغازه خودت میری دنبال علفخوری. Kom Kenneth, vi går. Håller du på med? Ja, nu går vi. من هیچی دنبال خودم میگیش میرم. چه مربوطه؟ به من چه مربوطه؟ این حرفارش کنیم. آروم بگیر. به من چه مربوطه؟ الان بزنشون میدم. تو با زن من میری؟ پدرشن. زن تو ناردست هم. مگه من زن تو هم. مگه طلاق نگرفتی؟ مگه من زن تو بی حرکات چی داری میکنی؟ چی دنبال خود میکنی؟ چی دنبال خود میکنی؟ اون فنلانگر که دنبال خود رفته اول کی؟ با اون سیگار داری؟ خجالت نمیکشی؟ تو اول بار تکلیفی تو به این روشن‌ما کنه. کی بودم من رفتم دنبال فنلاندی؟ من بودم. خجالت بکش. بیخود میکنی. هر کاری دلم خواست میکنم. بی خود غلط بی خود نکن. پشت بار به کارت. بدنش در میارم. هیچ کس جرئت نره من بگی چیکار بکن چیکار نکنی بهت بگم. پشت بار بکن. آره مردسو. برو اونجا بود کار داره. پدرت در میارم. خجالت نمیکشی؟ خداحافظ. تو باید مردم را میروتی. بدست. بیناموش. پیریو. ارتاق. Manos! Fan då. Fan! Pirio! Du kan dra åt helvete! Vad fan gör du? Du får sova någon annanstans! Vad fan? Våga dig dit igen, jag är så jävla trött på det här! Du i huvudet! Knäpp kan dra åt helvete! Dra åt helvete, sa jag! Okej! Var ensam tills du ruttnar! En boll. Var ska du rida? Till simhallen. Simhallen, ska du simma? Mm, och bada. Saga, vet du vem som har kommit? Nej. Din mamma. Mamma! Åh, gubben. Vad är det för det där? Från det där trädet och jag sagt till er. Sluta med det. Nej. Gå ner därifrån. Kom här. Rätt vad det är så är det någon som blir ledsen. Så spring. Hej då, gubben. Hej då. Var rädd om dig. Han är Klara. Ja. Nej, hon är inte här. Inte hon hos er. Fan. Vad är det? Hon har stuckit. Vad ska du? Vi kan för fan inte bara sitta här. Men det är för fan inte klokt det här ju. Alltså först kommer de jävlarna och tar henne ifrån oss. Och sen kan de fan inte ens hålla koll på henne. Johan, kom nu. Nej. Jag orkar fan inte mer. Nu är det någon jävla sos som är på dörren igen. Hallå? Hej. Hej. Hur är det? Jo då. Vad gör du? Mycket att fixa med begravningen. Jag fattar. Du, om du har lust så jag har gjort lite fiskgryta här. Den blir rätt lyckad om jag får säga det själv. Du kan, om du har lust så får du gärna komma in och checka. Jag hinner inte tyvärr. Men tack i alla fall. Jag tyckte du hade mycket att göra. Ja. Förresten, kommer du på begravningen? Ja. Självklart. Självklart. Ses vi, hej då. Har du någonting särskilt för dig? Nej, hur så? Nej, jag har snott ihop en fiskgryta. Ja, äkta svensk. Ja, jag visst. Okay. Bra, fine. Hemligheten är att man inte kokar fisken. Utan man gör buljongen och soppan färdig med grönsaker som man vill ha i. Vad har du för grönsaker i? Purjolök, lite gräslök har jag i. Och så morötter, selleri. Har du paprika i också? Ja, idag har jag lite paprika i. För er skull. Jag har lite kanel i också, känner ni det? Nej, men jag tänkte att jag skulle prova det, ja. Du har riktigt räkor eller? Pappa! Hej! Mamma, det är pappa! Pappa! Hur mår du? Bra. Hej! Hej! Hur mår du, pappa? Tack, det är bra. Mår du bra? Det är bra. Tack. Kom. Allt väl. Hej. får ju komma in. Kom in, pappa. Jag kan ta vaskan. Gå in, pappa. Gå in. Hej. Sätt dig. Kom, sätt dig nu då. Vill du ha mat? Kenneth har gjort en jättegod fiskgryta. Fast jag ska gå nu. Nej, men kom in, Kenneth. Kom. Nej. Det är ju du som har gjort den. Kom. Ja, men ni, pappa har kommit nu så att ni ska vara med honom. Och jag ska inte störa. Hej då. Hej då. Hej då. Hur mår du, pappa? Tack, det är bra. Jag har saknat dig. Jag med. Hej, pappa. Hur mår ni? Det är bra. Bra. Ska du resa någonstans? Ska du vara borta så? Nej, nej, nej. Mamma. Mm. Jag vill inte åka tillbaka dit. Jag vill inte det. Jag vill stanna här med er. Tänk inte på det nu. Det ordnar sig. Tror du att du kan sova nu? Mm. Säkert? Ja. Godnatt, Gunnar. Godnatt. Jag är där i Klara, Fridas mamma. Hej. Jag vill bara säga att Frida har kommit hit. Hon kom hem till oss. Säg att hon sover. Ja, hon sover nu. Men hon mår bra, det är ingen fara. Okej. Okay. Mm, bra. Då säger vi så. Hej då. Hej. Vad sa hon? Hon kan sova här över natten. I natt? Vi skulle höras imorgon. Idag förlorade alla lag i Super 1. Friska Viljor, Café Opera, förlust 0-3. Bromma pojkarna Boden, förlust 1-5. Häcken Guys, förlust 4-7. Det var allt från dagens Super 1. Snart blir det rallysport, men först så spelar vi en liten låt. Fan också. Helvete! Vi har samlats här idag för att ta farväl av Evert Lindskog. Evert levde ett rikt liv. Tyvärr rycktes flera av hans nära och kära bort alldeles för tidigt. Men han hade ett barnbarn som alltid fanns vid hans sida. Vi går alla genom svåra prövningar. Ibland undrar vi hur vi ska klara av dagen. I dessa stunder är vänskap och gemenskap viktigt. Att alltid ha någon vid sin sida. Evert har alltid haft det och kommer alltid att ha det. Vem var han? Många säger att han ville så mycket, att han försökte och försökte, men att det aldrig fungerade för honom. Det finns några sådana människor. Kenneth Ryde var en sådan. Var det inte jobbet, så var det familjen. Var det inte familjen, så var det vännerna. Allt han tog i gick sönder. Ja, många människor skadades av Kenneths ignorans och okunskap om vad livet egentligen innebär. Ja, det känns alltid sorgligt att begrava de här människorna. De där som aldrig åstadkom någonting. Det är som att begrava en överkörd fågel. Ni vet, ner i jorden bara. Skyffla över och glömma. Och jag törs nog säga att inga eller ingen kommer att sakna honom nu när han är borta. Med denna begravningsakt överlämnar vi Evert Lindskog till gravens vila. Av jord har du kommit. Jord ska du åter bli. Herren Jesus Kristus, vår frälsare, ska uppväcka dig på den yttersta dagen. Han är i himlen nu. Allting ordnar sig till slut.